Tja och välkommen till Albys kök, Sven här. Idag är det kanelbullens dag och vad gör man inte då? Jo, man bakar kanelbullar. Först och främst vill jag börja hälsa alla gamla och nya tittare hjärtligt välkommen till min kanal. Sven heter jag och idag har jag tänkt göra kanelbullar. Och vad behöver man då? Vetemjöl, smör, jäst, lite socker, kardemumma, kanel och ytterligare mer socker, mandelmassa vill jag ha i mellan min bulle. På med en platta. I med en klick 150 gram. Jag måtte sånt kommer stå nere i beskrivningen exakt hur mycket jag använt av allting. Rivjärn, mandelmassa, det ska rivas, det är fyllningen. Men det ska vi inte ha just nu. Det lägger vi, ställer vi rivjärn åt sidan så länge. Smöret har då smält klart i kastrullen. På med mjölken. 37 grader ska det här bli. Fingervarmt. Ja, det är precis lagom just nu. Så den får stå här en liten stund. Den ska i matberedaren ihop med jäst. Jästen ska röras ut i degvätskan. En styck matberedare. Man kan göra det här för hand också, men det blir väldigt jobbigt. Paket jäst då för sötat bröd. Ja, det passar väldigt bra när man ska göra bullar och vetebröd. I med den i skålen, degvätskan som håller då fingertemperatur 37 grader cirka. Det är smör och mjölk. Häller på den, rör ut jästen. Ta väck degkroken så det är lite lättare när man arbetar. Jag häller i kardemumman redan här och strösockret. Och så får det också röras ut i vätskan. Nu ska jag hälla i massa mjöl, cirka 20 deciliter mjöl. Det är 2 liter mjöl som ska i. Jag sätter på degkroken. Och sen börjar jag då hälla i mjölet. Jag tar ett par deciliter först, en 5 deciliter innan jag startar maskinen. 2. Det var de 5. Nu drar vi ner maskinen och låter den börja arbeta. Så fyller jag på med mjöl efterhand. Så jag stoppade vid 15 deciliter vetemjöl. Ska vi känna efter. Jag tror att den är helt perfekt degen. Den är inte klibbig på något sätt i världen. Och den släpper från degkroken. Nu ska den här få jäsa under bakduk. Plastfilm är det absolut det bästa man kan täcka skålen med. Ska på med lite mjöl ovanpå. Minuter ska degen jäsas innan vi bearbetar den och bakar ut den. Men under tiden hinner jag då fixa till fyllningen.
Jag har smör här som är rumstempererat, kanel och socker ska till. Dags att fixa till fyllningen. Ett rivjärn, Mannerström här, mandelmassa. Så man får akta tassarna i slutet, så någonting. Det var mandelmassan riven. Jag har strösocker. Smör. Hacka i smöret, blanda samman allt. Och sist ska ju kanelen på. Innan man rullar ihop och gör snurror av kanelbullar. Så det är bara att blanda sig glad ut. Smör, socker, mandelmassa är färdig blandat. Ställ den åt sidan. Degen har jäst klart första omgången. Lite mjöl på bakbordet. Och så delar jag den i hälften. Den lägger jag tillbaka i bunken. Den ska jag ha lite senare. Dags att kabla ut. Flytta lite på prylarna så man inte välter ner allting. Första degbiten utkavlad. Smör, socker och mandelmassa ska bres på. Ja, så gott som bres på och kluttas dit på något sätt. Det går rätt så bra med en sån här slickepott. Kanel. Det finns att köpa malt på butiken. Så någonting, det tycker jag är lagom. Och nu ska degen rullas ihop. Ja, då ska man bestämma sig hur pass tjocka bullar, hur stora bullar man vill ha. Jag vill inte vara snål, så ja, 2 centimeter styck redan här. För man ska ju veta att det är en kanelbulle man käkar och inte någon torr kaka. En plåt med bakplåtspapper vore lämpligt att stapla dem fint runt om. Nu ska de här jäsa igen under bakduk. Och sen ska de penslas med uppvispat ägg. Jag ska ha mandelflanspån, eller mandelspån tror jag det kallas för.
Ja, nu är det bara att upprepa likadant på nästa degklump och låta de här jäsa i 30 minuter under bakduk. Så in i ugnen sen är 225 grader tills de har fått en fin färg. Tid och mått och allt sånt kommer stå ner i beskrivningen. Ja, nu har bullarna jäst klart på plåten. Det är dags att ta ett uppvispat ägg och pensla dem. Så vill jag då ha mandelspån. Eller, ja, de är ju, de ser ut så. Mandelspån. Inget pärlsocker alls. Och så pensla bullarna. Så fäster spånet och så blir det en väldigt fin yta på kanelbullarna. Mandelspån. Skjuts in i ugnen 225 grader, cirka 8-12 minuter. Det beror sig på ungefär ugnen, men tills de har fått en trevlig färg. Ett litet galler att lägga dem sedan på. Tio minuter. Första omgången kanelbullar är klara. Ska stoppa in nästa också, 12 minuter. Första omgången kanelbullar. Dags att plocka av dem från plåten och lägga dem på ett galler. Med enorma kanelbullar. Det är kanelbullens dag. Ja, de blir inte mycket bättre än så här. Hemmagjorda är alltid godast. Jag hoppas jag inspirerat er att jag ägnar kanelbullar nu till kanelbullens dag. Så får ni ha det. Tja, jag förresten glöm inte att sätta en tumme upp om ni gillar kanelbullar.